fan nu. Okej, jag ska gå och lägga mig nu. Ja, tack. Han vill lägga mig. Snacka inte med. Oh shit, shotgun! Eller jag kan ju vara uppe lite till. Ja, för jag har ju sovmorgon ska rucka kuk. Ja. Så kul var det. Det var ganska kul. Det var shit, att det får. Ja. Du har en sån fritid att du kan göra det, vet du. Det är ganska bra fritid där bak. Det är kul. Alltså, han dör till Det är det. inte jävla skratt. Okej. Det Vem är det som är host? Kitta bort Jonas Träcken. Nej, jag ska sluta nu. Nej.